Ja, det är obegripligt att tro det, men Jan Bottner här, han ska gå i pension framåt sommaren. Och då tänkte du att du behövde lite extra pengar, eller? Ja, det skulle ju sitta fint. Ja. Men vad ska du göra som pensionär? Sätta spröt på stålarna. Bra, lycka till! då hoppas vi på mycket då. Ja. För du ska ju leva ett tag till. Ja, det hoppas jag. Ja, kör på då. Har du något system? Eller? Nej, det har jag inte. Fru Fortuna har pekat ut den där. Ja, får vi se. Fru Fortuna är ett gammalt trevligt begrepp. Ja. Det var ett tag sedan vi körde på det. Ja. Ja. Hon har inte varit så där väldigt bussig mot mig, men har nu slog det till. I det här fallet? Så? Ja, i det här fallet. Ja. Är det första gången du vinner något överhuvudtaget? Nästan. Ja, okej. Ja, vi får se. Det kan bli rikligen belönad för ditt tålamod. Ja. Kör på då. Ja, Twi och på svarta katter och hela skiten. Mm. Bra start. Bra start. Vi fortsätter så. Nu saktar vi ner här lite i första kurvan så att man inte blir för håll för tidigt. Vad gör du på fritid då? Ja, jag vet inte riktigt. Inte så mycket. Du måste ju förbereda dig nu när du får mycket fritid. Vi köpte ett golfset var för ett par år sedan och gick en golfkurs. Men sen har vi inte rört de där klubborna knappt. Nej, det är ett råd. Gör det. Ja, det ska vi göra. Det blir roligare då om man rör dem. Ja, men det ska vi börja med igen. Titta, titta. Ja. Det är guld att lira golf när man är pensionär. Ja. Kan gå ut på tisdag morgon, ingen annan spelar. Så. Utom jag. Vad sa du spelar då? Ja, jag har ju udda arbetstid. 2 på 2,5. Då löper du risken att du får en 50 bara för att det ska bli spännande. Ja. Men få inte panik då. Nej. Vad betyder det där? Att du får en 250 000 av mig rätt från bakfickan. Tack. Det sitter inte så dumt, va? Nej. Vad är det där under? Ja, det är väl skitsamma. Du har ju redan fått det. Ja, men vill jag kolla nyfiken. Så kan du göra. Ja, 50. Ja, tyvärr att du inte tog den först. Ja. Grattis. Tack så mycket. Ja.